kläderna. Jag blev väldigt, väldigt lycklig över de tre plagg jag fick. Det var väldigt fint. Och idag har jag på mig det här som jag är glad över. Jag har gjort om väldigt mycket i mitt rum. Men det får ni inte se än. Jag har lite, lite kvar som jag ska dekorera mina väggar med. Sen är jag klar med mitt rum och då kommer ni få se det. Det var jätte, jättefint att träffa er allihopa. Och det var jätte hur fint som helst att vara hos Hanna i helgen. Jag har inga bilder därifrån det för att jag är en lazy turd. Sen var vi på Oscar Lindros i lördags och det var väldigt fint. Ni hörde ju vad Klara sa och ni såg ju filmklippen som hon visade upp. Det var en fin konsert. Han spelade ju endast 45 minuter men det var okej. För han är fin och det var väldigt bra. Alltså 45 minuters komplett lycka är aldrig fel. Hela konserten, så i bakgrunden av Oscar Lindros så hänger det en liten så här duk. Här är en duk med en triangel. Alltså behöver man verkligen säga varför idag är nördigt? Harry Potter. Redan nu när jag ska börja prata om det så känner jag att jag kan inte säga någonting. Jag blir alldeles speechless. Jag vet ärligt talat inte vad jag ska säga för åh. Alltså jag väljer bara att hålla med Christina. Och för er som inte tittar på Christinas videos här, eller hennes reaction till Deathly Hallows video. Jag tycker att det var en väldigt, väldigt bra filmatisering och de kunde nog inte ha gjort det mycket bättre. Jag är väldigt, väldigt nöjd med hur de gjorde allting. Scenen när Harry och Hermione dansar. Åh. På filmen var det väldigt roligt att se. Som att alltså, Harry är så himla, himla awkward och kan inte riktigt dansa. Och jag tyckte så himla mycket om bröllopet-scenen. Jag tyckte i alla fall att ministeriescenen var väldigt, väldigt bra överhuvudtaget. Och jag tyckte att de hade gjort alltså filmatiseringen av starka scener väldigt bra. Så att de verkligen, alltså de blev väldigt starka på filmduken också. Jag var rädd att de inte riktigt skulle kunna fånga den otroliga alltså sorgen och hela liksom förtvivlan över hela Dobby-scenen. Men jag tyckte att de gjorde den väldigt, väldigt bra. Och alltså, jag grät så himla mycket. Och ingenting får mig att känna som jag gör som Harry Potter. Det är väl det jag får säga om det. Efteråt, jag kände mig helt tom. Helt, alltså bara tom. För jag vet att det är början på slutet, men jag vill leva i ignorans just nu. Och bara se filmen så många gånger som möjligt som jag kan. Alltså även om det här kommer ta slut, så det kommer inte ta slut liksom. Riktigt för oss. Harry Potter liksom. And the Deathly Hallows. Sen dessutom är det nördigt för musik. Jag kan verkligen inte sluta lyssna på Mumford & Sons. Och Clara och Olivia, tack för att ni nämnde dem i era videos här. Så att jag började lyssna på dem och wow. Wow. Och de är så bra. Jag vet inte riktigt vad jag ska ta vägen. Förutom till min dator där Spotify finns, där Mumford & Sons finns, där jag kan trycka på play och lyssna på dem. Snön. Jag tycker om snön. Jag säger, nu alltså när det är så här vitt och glittrigt och knastrar under fötterna, då har jag faktiskt inga problem alls med vintern. Lags, vi ses imorgon!